Så. Då drar väl igång det fjärde avsnittet här då. Ska vi se om det går att komma härifrån. Hej. Oj. Lugnt och fint. Kanske ska backa upp för... Oj. Tänkte om jag kunde ta mig ner där. Lite gräs i alla fall. Det är inte så hållt. Oj. Det går bra. Jävla offroadmästare som han är. Ja. Här var det mjukt. Så. Så. Lite fastare mark. Så. Vi kör vidare mot Bromme. Jävla tyskar också. Campingförbud, vet du. Ja, das Allemansrätt, ja. Men det är la gött om man kan åka så där. Lite avundsjuk är man väl. Så är det. Men jag har ju min pärla här. Jag kan åka på tur med. Så det blir la broerna, vet du. Oj. Just jävla hål här. Nej, men det är helt underbart här ute på Torsö tycker jag. Helt fantastiskt. Hål här. Upp. Då är vi framme vid den stora vägen igen. Så kör vi mot Brommösund, färjan till Bromme. Ta färjan sen. Vi åker till Brommösund här först. Det är fint här borta. Man kommer inte så långt. Har jag för mig. Men jag har också för mig att de har byggt väldigt mycket nya hus och grejer här omkring. Så det kan vara intressant. Som sagt, det är någon 6-7 år sedan jag åkte här omkring sist.
Här slutar allmän väg. Ja, men det är ju fan överallt på det här jävla stället. Hur funkar det här? Kommer ingenstans här eller? Det ser inte så ut. Nu hamnar ju folks trädgårdar här. Känns det lite sisådär, va? Hej, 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 hej. Så. Är ju obehöriga. Oh, oh, oh. Ja, det är tråkigt. Är ju obehöriga. Nej, nej, nej. Så är det. Då åker vi mot Laxhall och färjan till Bromme då. Jag är helt svartklädd. Fan, jag trodde det var någon jävla älg eller något på väggen först. Två långa småla ben som var på skutt. Ja. Miljön och naturen går inte klaga på i alla fall. Kina i kalva. Ah, så söta. Så. Varning för kaj. Oj, här var det lite bilar också. Här slutar allmän väg. Ja. Här går ju då färjan över till Bromme. Och för er som inte vet det så är Bromme gäller det motortrafikförbud. Så man får gå eller cykla. Och det finns väl några fåtal helårsboenden kvar. Det är ute på Bromme. Men det är inte många. Eller 2-3 stycken. Och de får åka över med bil då. Eller om de parkerade där, det vet jag inte. Men Bromme är inte så stor. Den är, jag vet inte. Är den, hur många kilometer det var runt jag hörde det ju häromdagen. Hur långt det var att gå, om det finns en väg som går runt som man kan, och så finns det massa olika badställen och sådär. Jag har själv planerat att ta över barnen hit, så ta en cykeltur till andra sidan. Och här är en massa nybyggda grejer då. Med en liten beach där och grejer. Ja, fint här. Avgift färjan erläggs innan ni går ombord. 50 kronor per person, tur och retur. Barn upp till 12 år gratis. Nej, men det. Men jag frågar om barnen, är det en hundring? Nej, det är inte farligt. Och framförallt så är det ju en liten upplevelse att få åka färja och sånt här. Det är ju kul. Gäller det i fordon med tillstånd? Men vad fan, vad det ska vara det här med tillstånd hit och dit? Ja, men vi kör lite offroad här. Ja, fan vad de har byggt här nere. Men jag vill inte ställa min motorcykel. Går den väg där uppe eller? Så här mycket hade de inte byggt här sist jag var här i alla fall. Det är något som är säkert. Sist jag var här var det... Jag tror det var de här röda här var byggda då. Här är restaurang och grejer. Jag är inte så hungrig nu så jag skippar det. Ja, det är ju fint det. Fina båtar står det här också. Nu. Inte dumma hans.
men detta blir ju avslutningen för mig på Torsjöresan. Ska åka hem och grilla. Grilla lite kött. För det är ju så gatt. Jag drog fläkten en gång. Det är bäst jag rullar. Ja, nej men jag tackar så mycket för att ni ville titta på det här. Och oj, tutar lite ut. Säger väl som vanligt att vi ses.